Snälla farbror Sventon, kan vi inte få flyga? Ja, snälla farbror Sventon, ett litet tag bara. Det kan aldrig hända, det får ni visst inte. Snälla tant Fredrika. Ja, snälla tant, kan vi inte få det? Men ni kan så lätt bli förkylda. Det är väl ett förfärligt drag där uppe. Nej, det är ingen blåst att tala om idag. Jag ska gärna ta med på en tur över Lingonboda allesammans. Jag tror nog att mattan rymmer oss allihopa. Oh. Ja, så kan ni peka ut platser och gator för mig. Det vore mycket värdefullt för mitt spaningsarbete. Mm, men först ska vi ha ett glass saft, herr Sventon. Jo, ja! Nej, men jag glömde ta bullarna med mig. Nej, men jag ska genast gå ner efter dem. Nej, ja, tack så mycket, men det behövs inte alls. Jag har egna bullar med mig här i burken. Varsågoda, färska temlor. Men semlor mitt i sommaren, så gott. Säg mig, bakas ingenting här i staden? Jo då, visst, men semlor, det får vi bara på fetisdagarna. Ja, kunde just tänka, men det är lika eländigt i Stockholm. Där finns det bara ett enda konditori som sköts fackmässigt, och det är Rota. Löjligt. Ja, men varsågoda och sitta. Vi kan ju äta temla under tiden. Varsågoda, här är ju gott om plats. Ja, tackar jag. Nu har ni det bra allihop. Så ja, passa på nu. Nu lyfter vi handen på fransen. Så här. Runt Lingonboda och tillbaka till verandan på huset. Som lyft av osynliga händer lyfte sig mattan och svävade ut över landskapet. Vad det var härligt att för omväxlings skull se Lingonboda så här från ovan. Dagen var ganska varm och det fläktade ganska skönt kring ansiktena. Djupt under dem låg nu det lilla välkända samhället med sina små hus och trädgårdstäppor. Ture Sventon satt sig bekvämt till rätta och tog fram sin cigarrlåda. Tillåter damerna att säga röker? För all del! Ha sin frihet, herr Sventon! Björn, sitt inte så nära kanten! Nå, mina unga vänner, peka nu ut de olika platserna för mig. Där var vi bjudna på kaffe i onsdags. Ja, fast grädden var ju sur. Och vad är det där för ett hus då? Det stora hotellet. Där har varit när idrottsklubben hade basar där. På så sätt. Jag ska titta lite i min kikare här. Och Sventon tittade i sin stora fältkikare och upptäckte en stor tjock man med vit mössa som kom ut från hotellet.